Snabbare pojken. Ska du inte dricka med du? Satan. Åh helvete. Jävlar vad dampet. Det där är en av de tappaste här. Det kan vara den mest förfärdig minnen jag har sett. Vilken kämp han är. En liten applåd, vänta. Du är hedrad. Malte, har du någon comment? Nej, det är starkt. Jag ser ingenting, jag får skitsamma. Hej, Gare.